Ja, men det var Kalle Boman från Ludvika igen. Jo, nu är det så här att Pajste, nu är det vad fasiken är det? Siljanklockan här då, säger 7 mars 2019. Pajste har precis släppt en nyhet. Den här crashen. Den Pajste 2002 Extreme Crash. En lite hårdare, vassare, genomträngande, elakare sak från av deras 2002-crashar. Den finns i 18, 19 och 20 tum just nu i alla fall. Kanske kommer fler storlekar. Det här är en 19-tummare. Alltså Pajste 2002 19-tums Extreme Crash. Och den låter så här. Så lät den, 19 tums Pajste 2002 Extreme Crash. Gillar du den så finns den på slagverkskompaniet.se.